Rasmus Lindgren, vilken strut du gör. Ja, den satt helt okej. Det är inte så jätteofta vi får se dig göra sådär. Var det en inövad variant ni såg för? Nej, den bestämdes i stunden faktiskt. Jag sa, jag vet att de är stora AIK och det kändes lite lönlöst att skicka in det. Så jag sa till honom att ge den till mig så skjuter jag. Okej, okay. Det är så enkelt alltså? Ja, så enkelt är det första målet här i Sverige, men förhoppningsvis inte det sista. Du, ni var ju lite illa ute under delar av matchen. AIK tryckte på, men det känns som att ditt mål gav väldigt mycket energi. Hur var slutet av matchen för er del i ledning? Det är klart de trycker på. De trycker på med mycket långa bollar. De har stora spelare. Men jag tycker vi sköter det riktigt bra. Det var inte några jätteheta chanser på slutet heller. Men viktigt var att vi kontrar in 2-0, så då var matchen slut. Vad betyder avancemanget för er del? Nej, mycket. Det var ett test, se var vi står, och jag tycker vi gör en bra match och en jämn match. Men jag tycker vi, framförallt första halvtimmen, tycker jag vi spelar riktigt bra. Du, Häcken har gått väldigt bra i cuperna de senaste åren. Du som kom in under förra året, har du märkt av på något sätt att Häcken är ett cuplag? Nej, men man märker ju att eftersom de tog första priset i klubbens historia så lever det. De såg förra året hur fint det är att vinna en titel, och det vill vi göra nu igen. Ni är två matcher bort nu bara. Hur ser du först och främst fram emot semifinalen? Östersund kommer på besök. Ja, nej, Östersund har bevisat att de är ett bra lag. Så att det blir ännu en tuff match, men skönt att spela hemma igen, och vi ska se till att gå till final. Vilka delar av spelet här ikväll skulle du vilja ta med dig till den matchen? Nej, jag tycker vi spelar ett bra pressspel, framförallt första halvtimmen. Sen så blev vi lite trötta i slutet av första halvlek. Men på det stora hela tycker jag vi gör en bra match med en del chanser åt båda hållen. Men pressspelet var det jag var mest nöjd med. Om man jämför med matchen mot Örebro senast så var det mycket bättre den gången. Tack för kvällen, Rasmus. Tack.